Sing. Duktig våg. Det är sing. Det är sing. Det är duktig hund. Det är sing. Ali, plattpluto. Duktig hund, det är plattpluto. Reder väg. Det är plattpluto. Duktig hund. Ali, kossapip. Duktig hund, det är kossapip. Det var. Det är kossapip. Ali, enhörningen. Enhörningen. Duktig vågel i enhörningen. Duktig. Detta är enhörningen. Duktig hund. Okej. Halvapan. Duktig i halvapan. Detta är halvapan. Duktig hund. Ali. Svampkopf. Duktig hund. Duktig. Detta är svampkopf. Duktig hund. Ali. Ludde. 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 Duktig. Ja, det är Ludde. Detta är Ludde. Detta är Ludde. Duktig hund. Agda. Ali. Ali. Agda. Agda. Duktig hund i Agda. Redig bädd. Detta är Agda. Brutus. Duktig hund, det är Brutus. Får jag Brutus? Får jag Brutus? Redig bädd. Detta är Brutus. Ali. Bo. Ali. Bo. Ali. Bo. Duktig vågel, det är Bo.